När tanken på en kabelförbindelse med fastlandet väcktes för 15 år sedan betraktades den med skepsis. Idag är förbindelsen en realitet. Likströmsanläggningen har därmed också blivit ett gott exempel på vad intim och förtroendefull samverkan mellan enskilt näringsliv och stat och kommun kan åstadkomma i vårt land för förbättring av de ekonomiska villkoren inom en stor och betydelsefull landsända, i detta fallet Gotland.